Det här är ett spel som jag kallar för konboll. Det brukar funka bra ganska från årskurs 4 upp till gymnasiet. Och man kan säga så här att det här är ett spel som man kan spela innan man går på lacrosse. Då är det en liten förenkling av det helt enkelt. Och det man behöver, det är konor, lekband, ärtpåsar eller tennisboll. Eller en ärtpåse, inte ärtpåsar utan en. Konboll, det första man gör är att ställa upp en plan i form av rektangel. Sen ställer man upp koner och gärna i en eller två olika färger så att lagen helt enkelt kan ha samma band på sig, samma färg på sina lekband så att de vet vilket mål de ska anfalla mot och vilket mål de ska försvara mot. Så i det här fallet så är det alltså de blåa försvarar det blåa målet och gör mål mot det gröna målet. Och målet, det har vi alltså precis där de står. Det är en målzon och inget mål i form av ett bandymål eller liknande. Det första som händer i spelet är att läraren kastar in en boll eller en ärtpåse. Jag brukar jobba med en ärtpåse från början och sen stegra upp till en boll då det är lite klurigare. Lagen springer fram. Här var det gröna laget som han först och får fram i bollen. Och det första man gör då i ärtpåsen, det är att man sätter konen uppe på ärtpåsen. Och då innebär det helt enkelt att den bollen är den här personen. Så i det här fallet har den här personen satt sin kon över ärtpåsen. Och efter det så är det dens och då kan ingen annan ta den ifrån honom eller henne direkt. Utan det här är man kommer inte i kroppskontakt med någon på ett så sätt. Utan det gäller att bryta bollen eller bryta passningsbanan för att få kontroll över bollen. Så när den här satt konen över sin ärtpåse, då tar den upp ärtpåsen i lugn och ro. De blåa får givetvis springa fram och vara i närheten av den, men jag brukar säga en armlängd ifrån för att täcka ordentligt. Däremot så får den gröna spelaren inte springa med ärtpåsen eller bollen, utan den måste stå still. Den som har ärtpåsen måste alltså stå still, medan alla andra kan röra sig utan ärtpåse eller boll. Så här, alltså den gröna spelaren hunnit först fram till bollen, satt sin kon. Och här passar de alltså mellan varandra för att ta sig framåt. Men då inser de gröna att vi måste ta oss framåt för att kunna göra ett mål. Då måste vi röra på oss utan boll, för annars kommer vi bara stå och passa i sidled. Och det innebär ju då att här rör sig en grön framåt. Emellan hittar speldjupet. Och använder sig av det för att skapa en bra passningsmöjlighet och samtidigt ta sig framåt. Då passar den gröna över dit. Och då är det ju den här spelaren som inte får röra på sig alltså. Men alla andra som förut. Här har vi en ny grön som löper till en fri yta. Så att det kan finnas en bra passningsbana emellan. Men som jag sa, de blåa kan ju då erövra bollen genom att bryta passningen. Antingen genom att de gröna passar för kort eller för långt så att den hamnar på backen så att den blå hinner först fram och ta konen över ärtpåsen. Då är det ju den blåas boll eller kon, eller ärtpåse snarare menar jag. Eller att man bryter passningen i luften, alltså man står i vägen. Vi ska se här, den blåa går in och markerar förbi medan den gröna passar och då tar helt enkelt den blåa över bollen. Den bryter passningsbanan. Då är det de blåa som ska anfalla och då måste de börja röra på sig, vilket vi ser här. De tar nya positioner för att komma framåt och kunna spela sig framåt då man inte kan röra sig när man håller i ärtpåsen. De spelar sig framåt hela vägen fram tills en person ställer sig bakom de gröna målområden. De gröna får inte försvara i målzonen, målområdet. De får enbart försvara framför och stå och täcka och hoppa och så. Det innebär att den här blåa kan röra sig ganska fritt emellan. Och för att göra mål så måste man alltså passa sig fram in i målområdet. Och då måste den blåa här fånga bollen. Det räcker alltså inte bara med att man kastar in och man sätter konen på. Utan här måste man fånga bollen, annars blir det grön boll på en gång. När det här har skett så måste de blåa ta sig tillbaka hela vägen bort till sitt mål. För att sen få komma upp igen. Då måste ju en grön alltså gå och hämta bollen. Och de gröna måste ju faktiskt möta upp lite så att det blir enkelt att sätta igång ett spel. För då sätter de igång spelet och börjar anfalla från sin egen försvarszon. Och helt enkelt passa upp medan de blåa kommer upp och möter upp för att försvara. Så funkar konboll.